Generationer möts i berättelser om det nya landet. Projektet ger barn och unga möjligheten att med egna ord berätta sin och familjens historia om flytten till Sverige. Berättelserna görs digitala och ligger till grund för dokumentärfilm, utställning och turnerande föreställning med musik. I Kortedala i Göteborg med projektet Sverige berättar. Under 1,5 år så har vi samlat in berättelser från olika delar av landet. Vi har haft workshops och andra aktiviteter. Och allt det här materialet nu har sammanställts till ett manus som blir en teaterföreställning. Och vi har även en installation om arbetskraftsinvandringen som jag hoppas att folk kommer gilla. Vad är det, Miro? Jag vet inte om jag känner dig längre. Skrik inte, barnen blir rädda. Vi får ni lägga av, vi ska äta snart. Man undrar var du står. Du kanske inte skulle dra dig för att han ger din bästa vän till polisen. Och till och med till jugoslaverna. Kanske det. Om du får slut på det jävla våldet. Sluta Miro, du menade inte! Du kan inte hålla med. På så att jag är själv född här av föräldrar som flydde från en diktatur. Och man kände igen sig i jättemånga scener. Föreställningen var väldigt bra. Den var välskriven, ett välskrivet manus, fantastiska insatser från skådespelarna. Den lyckades fånga sorgliga händelser, det var sorg, tragik, komedi, små detaljer men också att man åskådliggör stora händelser som har förändrat folks liv. Nu har vi haft vår premiär och vårt vernissage för installationen och det har gått jättebra. Det är jättekul och fortsättningen är nu att installationen och manus turnerar vidare till andra städer och vi hoppas att vi ses.